Samtalen om en ny svensk migrationspolitik har varit infekterade, inte minst mellan Socialdemokraterna och Miljöpartiet. Under gårdagen så kom dock beskedet att partierna är överens om att skicka utredningen på remiss, dock med fyra tillägg som kritiker menar skulle öka invandringen. Ja, men det här var ju precis det som inte skulle hända. Nu lägger sig Socialdemokraterna i Miljöpartiets knä igen. Vi har haft en migrationsutredning i över ett års tid. Nu är tärningen kastad. Nu är det dags att på riktigt väcka opinion mot det här. Det betyder krig i riksdagen. Det betyder krig opinionsmässigt fram till valet och inte minst krig i den kommande valrörelsen. Efter beskedet så skrev Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson ett inlägg med texten "Det här betyder krig", vilket kritiserats hårt av Miljöpartiets Annika Hirvonen Falk som menar att de här orden uppmanar till våld. Jag ser en risk med att han kommer att tolkas bokstavligt och att människor i den hatsvans som finns bakom Sverigedemokraterna kommer att ta honom på orden. Och jag har sett flera gånger att när politiker använder övertoner mot olika grupper så riskerar det att öka våldsutsattheten i samhället. Vad betyder det om man tar honom på orden? Vad tror du händer då? Ja, jag hoppas inte att vi ska behöva se det. Ska man göra den tolkningen, då måste man utgå från att människor i allmänhet är allmänt dumma i huvudet. Och jag utgår inte från det, utan jag utgår från att människor förstår precis vad det här handlar om. Att nu höjer vi tonläget, därför att den här frågan är så allvarlig så att den förtjänar det. Men kan du se en risk att ett hårt tonläge från politiker kan öka våldet i samhället? Alltså vi ser en allmän polarisering i samhället idag och det beror ju väldigt hög grad på inte minst den ganska extrema politik som har förts i invandringsfrågan. Där är Miljöpartiet en starkt polariserande kraft. Jag tror inte att människor är så korkade så att man tror att jag menar att vi nu ska ha väpnad kamp på gator och torg. Utan jag tror att människor förstår precis vad det här handlar om. Att nu är måttet rågat. Nu har Miljöpartiet haft inflytande så det räcker. Man har haft tillräckligt med tid på sig att förstöra det här landet. Och vi tänker inte acceptera att de får mer tid att göra det. Utan vi tänker ta den här kampen. Nu tänker vi göra det med ökad intensitet jämfört med tidigare. Politiker har ett ansvar för hur man uttrycker sig. Och vi behöver se till att vi har ett anständigt samtalsklimat i politiken. Menar du att Jimmy Åkesson uppmanar till våld här, eller vad menar du? Jag hoppas verkligen att han förtydligar att han inte gör det.